Och här har vi nu då Anna Racking på väg in i vattenhindret. Det är äckligt att vara våt om fötterna, så den hästen. Nu gick det lite lättare, och nu är jag redan våt. Nej, inte i det hålet också. Ja, nu går det bättre igen. Nu är jag pissebord till i år, så funkar det. Han vill inte upp det. Då tar vi, gör om, gör rätt. Och så tackar vi Anna för detta.